Den uppmärksammade incidenten där en illegal invandrare greps vid statsminister Magdalena Anderssons bostad har aktualiserat frågan om hur svenska myndigheter hanterar alla de människor som vistas illegalt i Sverige och som kanske har ett utvisningsbeslut. Jag har med mig Ludvig Aspling på länk. Ludvig Aspling är ansvarig i riksdagen för migrationsfrågor för Sverigedemokraterna. Välkommen till Riks, Ludvig. Tack så mycket. Du, Sverigedemokraterna har ju länge talat om att arbetet med att få ut illegala invandrare måste intensifieras. Hur föreställer du dig att det här arbetet ska gå till? Det är ett mångfacetterat arbete som måste utgå ifrån och göra det knepigt för personer att vistas illegalt i Sverige. Det räcker liksom inte med att man har en regel som säger att man måste ha ett uppehållstillstånd eller uppehållsrätt för att vara här en längre tid. Utan man måste ju också aktivt försöka hitta personer som till exempel arbetar utan tillstånd, som i det här fallet. Eller som har stannat över sin visering eller som aldrig har gett sig till känna och som lever i det här skuggsamhället eller som begår brott och så vidare och så vidare. Det här arbetet har varit nerprioriterat under en väldigt lång tid och det är en av de huvudpunkterna som vi hoppas kunna ta tag i om vi får ett ökat inflytande över Sverige efter valet. Mm. Men förutsätter det här att polisen får mer resurser? Ja, det handlar dels om mer resurser, det handlar om ökade befogenheter och det handlar också om ett solitt och starkt politiskt stöd för det här arbetet. När det har genomförts satsningar på det här området tidigare, till exempel den här uppmärksammade historien om REVA-projektet, så var det ju inte så att polisen fick stöd ifrån politikerna så fort aktivister inom media och inom andra politiska partier blev upprörda och började skrika och gapa. Och det är det här stödet som jag tror är så viktigt, att man liksom från lagstiftarens sida och från regeringens sida visar att man ska inte kunna bo här illegalt. Det är inte okej och det är ingen myndighet som ska hjälpa till med det. Och alla samhällets olika grenar måste peka åt samma håll. De här personerna måste återvända hem. Mm. En annan aspekt här, det är ju så att man talar ju ofta om ett skuggsamhälle i de här sammanhangen. Och det kan ju också kopplas till den ganska öppna arbetskraftsinvandring som vi har haft. Hur ser du på den dimensionen? Finns det en koppling här mellan den här liberala arbetskraftsinvandringen och det här skuggsamhället som det finns i Sverige? Ja, till viss del. De liberala reglerna för arbetskraftsinvandring som vi har idag gör ju att det är alldeles för lätt att få uppehållstillstånd för arbete. Det krävs egentligen ingenting alls för att få det och det genomförs inga kontroller som liksom granskar att de regler som personer kommer hit, alltså reglerna för ett anställningsavtal till exempel, att de är uppfyllda, att personer får lön enligt avtal, att de jobbar enligt avtal, att de jobbar överhuvudtaget. Det är det som är själva problemet, men de här personerna har ju uppehållstillstånd tekniskt sett, så de är kanske inte en del av skuggsamhället alla gånger, utan vad det handlar om snarare är att det är ett ganska cyniskt utnyttjande av personer som i och för sig har en laglig rätt att vistas här. Mm. När man pratar om skuggsamhället så pratar man ju ofta om personer som lever illegalt, då, till exempel som den här historien som du hänvisar till. Ja, och de har det ju ännu svårare naturligtvis, för de har ju ännu mindre möjlighet att hävda sina rättigheter. Mm. Socialdemokraterna har ju sagt sig ha ambitioner när det gäller att få ut människor som inte ska vara i Sverige. Och om jag minns rätt så sa väl Anders Ygeman 2016 att 80 000 människor skulle lämna landet. Hur tycker du att S-regeringen har hanterat den här frågan, ja, sen 2015 om vi säger så? Ja, den har inte legat högst på dagordningen om man säger så. Det kan ju för sig bero väldigt mycket på den regeringspartner som de valde under en lång tid. Men det är ju också deras eget ansvar. Det finns naturligtvis en hel del att göra på det här området. Regeringen har inte alls använt de verktyg som står till buds.
eller som de skulle kunna göra. Det här är inte raketforskning. Det krävs inga enorma insatser, inga enorma utredningar för att lista ut vad som behövs göras för att komma åt det här problemet. Utan det är en fråga om prioriteringar och en fråga om att behålla makten tillsammans med Miljöpartiet. Så det är ganska cyniskt att sälja ut hela Sveriges intresse av en reglerad invandring för att behålla makten under många år. Och sen efter en regeringsombildning, det första man säger är att nu ska vi göra någonting åt det här problemet som vi har med flit negligerat under hela den här tiden. Mm. Det är ganska cyniskt och det är någonting som i alla fall jag genomskådar. Jag tänkte just fråga om det, för att Magdalena Andersson, hon har ju bland annat sagt nu sen då Miljöpartiet lämnade regeringen att fler grovt kriminella ska utvisas. Hur ser du på hennes trovärdighet här och på regeringens trovärdighet? Ja, det får vi se. Om man ska vara rättvis så ska man ju faktiskt ge alla en chans. Det har kommit en SOU, Statens offentliga utredningar, som är alltså förprodukten till lagstiftning vad det gäller reglerna om utvisning på grund av brott. Och regeringen har sagt att det ska komma en proposition under det här riksdagsåret. Problemet med de regelförändringar som finns med i den här SOU:n är att de är inte tillräckligt bra. Till exempel så säger man att den här regeln om synnerliga skäl som gör att det krävs väldigt, väldigt höga straffvärden för att utvisa personer som har bott i Sverige i 4 år med permanent uppehållstillstånd eller 5 år med andra typer av uppehållstillstånd. Den regeln ska förvisso göras om och det är själva huvudsaken. Den regeln skulle egentligen behöva tas bort överhuvudtaget. Men sen säger man att samtidigt så ska man beakta hur länge en person har bott i Sverige inom ramen för liksom proportionalitetsbedömningen där man jämför hur pass allvarligt brottet är och hur pass lång tid ofta eller hur stark anknytning de här personerna har till Sverige. Så att den SOU som har kommit är långt ifrån tillräcklig och inte alls det som vi behöver. Det här är snarast ytterligare en i raden av de här produkterna som Morgan Johansson levererar där man mer eller mindre genomför en reform för att kunna prata om den reformen för att liksom ha någonting att hänvisa till när journalister frågar. De är liksom systemförändrande regeländringarna som på allvar skulle skärpa upp det här systemet, det är Socialdemokraterna inte intresserade av, tyvärr. Ett annat problem, ett annat ämne som ofta dyker upp i den här debatten, det är ju frågan om så kallade verkställighetshinder. Och då menar man väl att man kan behöva utvisa människor till länder där vi kanske tycker att det är orimligt att vi ska utvisa dem till. Det kan vara länder som befinner sig i krig, det kan vara länder där människor riskerar dödsstraff. Hur tycker du och ni i Sverigedemokraterna att Sverige ska hantera det här problemet? Verkställighetshinder kan man hantera på lite olika sätt. Det som vi har förordat under en lång tid det är att man ska jobba mer med att upprätta diplomatiska garantier om human behandling visavi de här personernas hemländer. Och vad det innebär i praktiken det är att Sverige och om vi säger kanske Egypten eller vad det nu kan vara för land, helt enkelt kommer överens om att vi vill utvisa den här personen till er. Det här handlar ju ofta om fall där en person är efterlyst eller dömd för olika typer av brott i hemlandet. Då. Och hemlandet vill ha tillbaka personen, men vi vet att hemlandet kommer att bestraffa honom med antingen döden eller bestraffa honom på ett sätt som strider mot Europakonventionens regler om mänsklig behandling. Och då kan man helt enkelt upprätta ett avtal och säga, om vi till exempel säger Egypten då att vi kommer att utvisa den här personen till er, men då måste ni lova att den här personen får inte dödsstraff och att personen får en så att säga, rimlig behandling i fängelse om personen blir dömd till fängelse då, till exempel. Men har Sverige det här är något som andra länder har jobbat med ganska länge. Storbritannien till exempel, de har använt sina många och duktiga diplomater till att se till att den här typen av avtal kan upprättas så att man också kan skicka ut folk. Men vad det gäller till exempel asylsökande så finns det också en möjlighet att flytta hela asylprocessen till tredje länder i enlighet med det förslag som har kommit ifrån Danmark nu tidigare i förra året. Och om man gör det på det sättet, alltså flyttar hela asylprocessen ut till tredje land, då behöver man ju liksom inte. Det blir inget problem då att det inte går att återsända personen till sitt hemland. Utan då är det ju liksom den personen, då får ju han vara i det här landet som vi har ett avtal med istället. Då.
Så det finns lite olika varianter på det här. Okej. Men ditt huvudsakliga budskap är i alla fall att arbetet måste intensifieras helt enkelt från polisens sida och att de måste ha ett stöd från politikerna. Är det rätt uppfattat? Ja, det börjar ju naturligtvis med regeringen i det här fallet. Alltså, finns inte den politiska viljan hos regeringen, då kan man inte, det är oskäligt att liksom skylla på polismyndigheten eller på någon annan myndighet, utan det börjar med den politiska viljan. Finns inte den där, då finns inte förutsättningarna att lösa de här problemen. Nej. Så enkelt är det. Okej, Ludvig Aspling, tack för att du ville medverka på Riks. Tack så mycket. Och tack alla för att ni tittade. Hej allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.